Vi har prylarna som gör livet enkelt. Då kör vi igång. Varmt välkomna till presskonferensen mellan IFS på Hammarby efter matchen här då. Vi kör en liten genomgång, Stefan. Ja, vad ska jag säga? Jag tycker att första halvlek vi har dålig fart på bollen. Står mycket still, tycker jag. Deltar inte riktigt så mycket som vi kanske ville göra. Vi ville flytta Elfsborg mer i sidled än vad vi gjorde. Vi tog inte fram bollen, så vi ställde egentligen liksom inga riktiga. Vi behövde ta stora beslut. Ändå kändes det som att vi skulle gå till halvtidsledning med 1-0. Vi kommer väl inte vara så nöjda med målet. Vi kommer väl inte vara nöjdare med målet vi släpper till när vi ser det på video igen, misstänker jag. Andra halvlek tycker jag Elfsborg är klart bättre än oss. Första delen och sista kvarten, så får vi väl det lite mer dit vi vill ha det. Ja, det såg vi själva. Det var en otroligt svängig match. Mycket bollbyten och fram och tillbaka. Så, där. Så att man får väl kanske vara nöjd när man åker härifrån med 1-1 ändå. Jag tycker det vi har jobbat med att spela mer attackerande på hemmaplan och inte falla så lågt. Vi sökte stå högt på Hammarby som är ett bollskickligt lag. Vi tycker vi gör det bra i stora delar av matchen. Sen vet vi om att Hammarby är duktiga på att vända spelet och få ner motståndaren ganska så lågt. Och det vill man helst förhindra och inte hamna för mycket, för att ta mycket kraft ur laget. Men någonstans tycker spelarna det vi vill visa upp, skapa målchanser, komma in i boxen oftare, ett bättre djupledsspel, ta fler avslut än vi kanske tidigare. Det är vi väldigt nöjda med. Sen en tuff motståndare, men spelarna fightar sig hela vägen tillsammans med publiken ute, och det är det vi vill känna, den energin på hemmaplan. Sen matchen i andra halvleken går till olika momentum. Det brukar vara så att en period så ena laget momentum och skapar tryck, och sen får Hammarby sitt, och så, och som Stefan inne på i slutet av matchen, så har de ett tryck på oss, men vi reder ut det, och vi vill ha en seger på hemmaplan, men det var några ramträffar för båda lagen och chanserna var där. Så det var en jämn, bra första match hemma av våra spelare och mot bra motstånd. Ja, har vi lite frågor? Vad säger du om försvarsspelet, Stefan? Känns det som ganska många fastlånsplan? Ja, det var mycket sånt. Det blir lite så att när vi flyttar bollen alldeles lite, tycker jag. Så att till slut så blir det att någon slår på en Elfsborgsspelare bara. Och då åker vi på mycket omställning också. Det är klart, det blir mentalt jobb. Blir man mer och mer tveksam. Så att man sätter sig själv lite i en dålig sits också. Var det premiären här med två just då? Ja, det kan man ju hoppas. Det vet jag inte, men att vi vet att de kan göra det bättre, så är det ju. Jag tycker det ibland är det där liksom att spela fri gubbe, vi bjuder nästan in Elfsborg att flytta fram. Och spela alldeles för mycket bollar hem till lucka i målet, tycker jag också. Det brukar vara lite kvitto på det, att man inte cirkulera bollen. Så att det får vi göra bättre. Och vi pratade mycket om det, att vi sa egentligen att vi ville flytta bollen och så spela ut utanför deras första trea och ta fram bollen där, och då blir det lätt att de blir smala, för de har ju bara tre i nästa linje, och sen så vända ut på andra kanten igen då, så att säga. Och det gjorde vi egentligen bara sista kvarten, och då tycker jag vi kom till ganska många lägen. Samtidigt så gör de det bra då första delen av matchen, eftersom vi antingen att vi inte tar beslut och gör det, eller att de helt enkelt får oss att inte göra det. Så att, ja. Men jag håller med. Man kan åka på ännu fler baklängsmål om man fortsätter att spela bollen där rakt på motståndarna, som vi gjorde framförallt i första. Fler frågor? Stefan, bytet där, var det taktiskt byte? Vilket av dem? Det första. Ja, det får man väl säga. Jag tyckte Sean hade det lite jobbigt där. Och är någonting Mats är bra på, så är det gå in liksom och stänga till. Han är högerfotad, men han har gjort väldigt mycket matcher på vänsterkanten förut. Så vi sa att nu får vi helt enkelt stänga till där. Och sen så får vi spela där ute efter det. För jag tycker att Mats är jättebra när han kommer in. Du och Jimmy, Kevin Cabran var här på läktaren. Kommer man då hoppas förstärka laget med det, vad kan du säga? Han var väl tittade på en bra match.
Ja, fler frågor. Jimmy, vad är din bild av Pavel där som har höga förväntningar på sig? Hur tyckte du att han levde upp till dem? Jag tycker han gjorde det bra. Han dels tar han på sig markering och andra befria, och sen när han där skapar på chans har ett bra avslut och lägger ner ett hårt jobb för oss. Det är mycket djupligt spel, tar väldigt mycket kraft, men han är ganska så konsekvent i matchen igenom. Så att jag tycker han gjorde en bra första match för oss i Allsvenskan. Stefan, vad var det som gjorde att du valde Mats Wenger och Jeff Andersen som centrala mittfältare? Det känns som att de två har varit mest stabila under försäsongen i den positionen. Så det var ganska enkelt val faktiskt, att det blev de två. Sen är det ju klart att vi saknar ju Fängers fot i uppspelsfasen. Han är otroligt skicklig i bollen där. Så hoppas att vi kan få till det lite mer. Om framförallt nu blev det väldigt trångt ibland. Vi fick inte mycket tid. Han så skulle han kunna vara en ganska... Det finns fördelar med honom med att ha kuppstalks, tror jag. Att vi skulle kunna få lite längre spelvändningar och sådär. Någonting som vi inte hade så mycket av förra året. Vi var väldigt korta. Så att... det var ju därför. Gjertansson hade jobbet där uppe också. Han fick inte riktigt bollar. Nej, vi blev väl. Jag tycker vi hade problem med pressspelet. Dels liksom då, vi slog bollen alldeles för mycket på till Elfsborg när vi vann bollen. Det är svårt att få långa anfall. Så får man nytta vidare, så ska man gärna få upp bollen med lite kontroll. Gärna som vi fick på slutet, då kommer han bli tung där uppe. Men han är nog ingen som ska springa och jaga eller gå från halva plan liksom. Jimmy, om du jämför med i fjol, vad är det du tycker som ni har utvecklat i anfallsspelet? För det såg ju betydligt rakare och bättre ut än som det stora delar av fjolårssäsongen. Framförallt så ett andra egenskaper på vissa spelare. Lite som Stefan var inne på i början, att i början av matchen så kanske gick det väl fort framåt, så vi inte fick upp laget exakt, så det blev lite svängigt. Men när vi väl får upp bollen och hamnar i rätt positioner så är vi ganska så... Vi försöker komma in bakom på ett annat sätt, men även då kunna kombinera centralt. Så den blandningen centralt med lite kombinationsspelare och men ändå löpkapacitet och inte bli så. Vi hamnade väldigt mycket på kanterna förra året. Och så det är både den, alltså också att man hittar varandra. Tiden går och vi får jobba ihop under längre tid. Och man blir trygga med varandra, då stämmer spelet bättre också oftast. Men det var den första match och det var ett bra intryck. Spelarna gav bra, för det var en tuff premiär. Men ändå ser man att det finns en lite mer, som säga, kollektiv mognad som lag. Att vi kan hantera olika sekvenser av matchen på ett bättre sätt än förra året. Dennis Lidgren, nedåt till hemmaplanerna. Han har tränat tre fulla träningar i rad nu, så det riktigt bra ut. Så att det är väl, det får vi väl se hur veckan är, om han är så pass många för att starta, men man vet inte, kanske. Det är en bra spelare. Yes. Fler frågor? Jag tycker vi rundar av. Tack så mycket. Tack. Fredrik Holst, 1-1 mot Hammarby. Målskytt igen mot Hammarby. Hur känns detta? Ja, det känns bra. Jag hoppas mycket att vi möter Hammarby nästa vecka igen, så jag kan göra mål. Det känns riktigt, riktigt bra. Mm. Om du går tar oss igenom matchen, hur ser den ut enligt dig? Ja, jag tycker egentligen vi börjar matchen fint. De första 10-15 minuter är riktigt, riktigt fina. Vi gör inte mål. Hammarby spelar lite bättre och kommer mer med i matchen. Och så, så går det i mål, och så är det riktigt, riktigt viktigt att vi gör mål för pausen. Borås Arena, 8000 på läktaren, närmare 9000. Hur mycket gör det för stämningen för dig och för laget? Ja, det gör mycket. Alltså, det var en fantastisk känsla. Det har jag inte prövat för här på Borås Arena, så det känns riktigt, riktigt bra. Och ja, vi känner det på planen allihop, att det var riktigt, riktigt fint. Och vi har mycket mer energi, när vi känner läktarna, de är på. Tack så mycket. Tack.